Jaha, det är slutkant på ett möte och nu infinner sig den så kallade musseleffekten. Den inträffar så fort man tar fram en videoapparat. Jag tänkte passa på och visa upp några av våra absolut mest skarpa hjärnor då på det här företaget. Robert som står här. Hej Robert. Hej. Vad är det då? P-lappen. Jaha, du måste rusa. Jag måste rusa. Ja, jag förstår det. Så säg trevlig helg. Tack Robert. Och sen har vi... Christer Sedeborg. Välkommen Christer. Tack. Och sen är det slut igen. Marcus Boinen. Härligt. Jag tänker inte plåga er med mer. Men jättekul. Bra möte och vi syns längre fram. Hej hej.